Jag heter Börje Salming och jag är 71 år, kommer från Kiruna och spelar hockey större delen av mitt liv. Salming tvärvänder. Björn Johansson på Salming. Och så Börje Salming, publikfavoriten, gör det första svenska målet i turneringen på ett direktstopp. Jag tycker att jag klarar mig rätt så bra. Till exempel jag har haft en karriär och fått spela i Toronto 16 år. Jag har förstått de som hade kommit till vårt lag. Det var deras dröm att få spela i Toronto. Och det fick jag göra. Så det var fantastiskt roligt. Och sen naturligtvis få tröjan upphängd. Och det är mitt nummer. Ingen som kommer få använda den om det. Ja. Så tittar du på dem och så berättar du vad du ser. Här sitter jag med Anders och Teresa. Och det måste vara i Kanada. Jag ser lite ung ut själv också. Idag så har jag 4 barn. Anders och Teresa är född i Kanada. Och sen Bianca och Rasmus. Så det är med min familj och sen min fru Pia. Jätteviktigt att hålla ihop familjen och vara där för dem. Och jag menar, jag hade ju en pappa som jag tappade och jag vet att många andra familjer som tappar pappa eller mamma. Och det är väldigt viktigt för man vet hur viktigt det är att ha en vuxen med sig i livet. Ja, det här är ju när jag är typ 4-5 år kanske. Jag vet att vi Salming någonstans, för vi sitter ju i båtarna, träbåtarna där. Så. Och här är en familjebild på pappa precis innan han dog. Och då, det var ju tur att vi tog den här bilden. En jättefin familjebild. När jag var liten pojke, alltså jag kommer inte ihåg så mycket efter 6 års ålder, men min pappa dog när jag var 6 år. Mamma var tvungen att jobba och allt sånt där. Och det är klart jag hade brorsan som är 3,5 år äldre, men han hade sina kompisar. Och där fick man lära sig att ta hand om sig själv. Dödsklämd i gruva. Reparatören i LKB, Erland Salming. Nej, det går inte att läsa det här, tror jag. Nej, men Erland Salming från Kiruna byn klämdes på måndags eftermiddagen till döds under arbete i Kirunavara gruvan. Den omkomne som var 35 år gammal efter lämna hustru och 2 minderåriga barn. Ja. Man fattar ju inte då, när man var 6 år eller 5,5 år, förstod man inte så mycket av det, men det sitter ju djupt igen, naturligtvis. Och man har ju tänkt på alla, man kunde fått vara där och sett vad man har gjort för någonting, och bara varit där och man har kunnat fått fiska med han vad som helst. Mina farbröder berättade ingenting om hur han var när han var yngre, hur han var när han var pojke. Men jag har inte fått reda på så mycket om han. Och det är det som är lite tråkigt.
den här släktsresan vill jag ha reda på. Liksom, var kommer vi ifrån? Kommer vi från Finland eller kommer vi liksom samerna från det hållet? Eller? Innan min farfar så vet jag ingenting om min släkt egentligen. Vill du se fortsättningen så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal och det gör du via den här knappen. Vi ses! Hej då!